Tidigare i Schack på schemat. Det finns en ljudtekniker på P2 som är folkpartist. Han hade ett fritt val och han valde ondska. Ondska, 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 ondska. Liberalen, är du här för att sänka skatten eller? Titta, du har Putin bakom dig. Du är en sån som hatar Miljöpartiet eller? Jag hatar inte, de är okej. Okej? Okay. De har ju blivit fascister! Johan, vad är det svaret? Säg att det är okej med tidiga Miljöpartiet. Tidiga Miljöpartiet och tidiga Latin Kings. Tidiga Miljöpartiet och tidiga Latin Kings. Ja, oh, damn right. Liberalen. Hej. Hej Simon. Innebandy idag? Nej, jag tror det blir bra så. Jag har allt för många blåmärken sedan förra veckan. Jag ska bara snabbt in och mixa en Wagner-symfoni här. Richard Wagner alltså? Antisemiten? Jag trodde inte att antisemitism var något som ni störde på i det här huset. Ja, det är ju för sig sant. Kom in. Du vet vad som gäller va? Ser vi dig uppe på P3? Så hugger vi utan förvarning. Vi är många som ska spela innebandy idag.